Ja, Andreas, grattis. Tack så mycket. Hur känns det här? Ja, det känns bra, som en bra början. Ja, bra början. Du har haft ett fantastiskt år. Du vann grundserien och du gör proceduren kort med konkurrenterna och tar hem det här första försöket också. Ja, det är klart att jag hade ett försprång redan innan och sen lyckas vinna nu. Så det är klart att nu känns det väldigt tryggt. Men det är klart att allt kan hända. Oavsett vad som händer i nästa försök här nu så kommer du att få välja häst först. Hur har du grottat ner dig i finalfältet? Ja, så mycket som det går, men jag tycker väl inte att det är klart att jag har en fördel att få välja först, men just det här året så vet jag inte om, ja, jag tycker att det är väldigt öppen final och många hästar och lite beroende på hur loppet blir kört och så jag tycker att det är väldigt öppet. Mm. Vi måste passa på att gratulera också till Nordin-stipendiet. Det har varit en händelserik vecka. Ja, tack så mycket, och verkligen varit en rolig vecka så långt. Stort naturligtvis. Ja, jättestort. Jag tycker det att man ska säga mitt efternamn och Nordinarnas efternamn i samma mening. Det känns nästan overkligt, måste jag säga. Ja, men det är välförtjänt. Det kan vi fylla på med. Ja, tack så mycket. Ja. Hur nästa häst du har i nästa försök? Har du varit ute och värmt? Ja, jag har värmt och det känns fin och så då, och har ju ett bra utgångsläge och så då. Men ja, det kanske blir väl lite svårt att vinna, men en bra placering så är vi väl nöjda. Mm. Då håller vi tummarna för att det ska gå bra till både nästa hit och framförallt att du kan välja den hästen du får magkänsla för. Har du springer ni runt nu på stallbacken och stämmer av i stallarna här form, hur de har värmt och allt sånt där? Eller hur har ni luskat till era informationen? Ja, men jag, klart, jag har ju försökt ta reda på så mycket som möjligt innan den här dagen, om man ser, och har ju pratat med de flesta så att men det är klart att det är lite sista info behöver man ju också ha. Mm. Vi ska släppa iväg det här. Du ska upp och få ta dig an travronden där uppe nu som vill ha sin info också. Ja, tack så mycket.